fast detta svaret är ja. Näringsutskottets utlåtande nummer 8, kommissionens vitbok om utländska subventioner på den inre marknaden. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut med godkännande av utskottets motivering, dels till utskottets förslag till beslut med godkännande av motiveringen i reservation 1 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD, dels till reservation 3 av utskottets förslag till beslut med godkännande av motiveringen i reservation 2 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Bifalls utskottets förslag till beslut, bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottets förslag till beslut, men Angelica Bengtsson, Sverigedemokraterna, begär omröstning. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas det motförslag i huvudvoteringen, reservation 1, reservation 2. Finner att kammaren bifallit reservation 1, men Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för näringsutskottets förslag med motiveringen i reservation 1 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om utlåtande 8. Röstar nej för utskottets förslag till beslut med motiveringen i reservation 2 av Lorena Delgado Varas V som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 10 ja-röster, 4 nej-röster, 41 ledamöter avstår. Kammaren således antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag med utskottets motivering i utlåtandet. Röstar nej för bifall till utskottets förslag med motiveringen i reservation 1 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallet med 41 ja-röster, 10 nej-röster, 4 ledamöter avstår. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut.